Och här ska vi träffa Christer Mandorf. Han är chef för nya kontaktcenter i Sollentuna. Välkommen till programmet. Ja, tack för det. Jag har jobbat här sedan i maj förra året, ungefär 1,5 år. Och det har varit det var tomma ytor och någonting på ett papper bara när du kom. Ja, egentligen. Vi hade ett kommunstyrelsebeslut och en förstudie egentligen i botten. Och sen så har vi jobbat här nu. Så att idag är vi 6 medarbetare som jobbar för att öka tillgängligheten för Sollentuna kommuns medborgare. Vad har du med dig av erfarenheter som gör att just du tänker att det är jag som ska fixa det här? Alltså närmast kommer jag från en annan kommun, Norrtälje kommun, där vi också har etablerat ett kontaktcenter för att just öka tillgängligheten. Och dessförinnan så jobbade jag i näringslivet, i telekombranschen närmare bestämt, med olika typer av ledaruppdrag inom kundtjänst. Hopp. Du låter som om du är väl rustad. Hur långt har ni kommit idag? Det sitter några här nu och jobbar, några i kontaktcenter. Mm. Det är riktigt. De sitter här i bakgrunden och jobbar för fullt och svarar på medborgarnas frågor. Vi är 6 stycken medarbetare, förutom jag då, som jobbar just med att ta emot ärenden via telefon och via mail också. Även besök gör vi. Och vi jobbar på uppdrag av 4 förvaltningar idag i huvudsak. Och det är barn- och utbildningskontoret och trafik- och fastighetskontoret, socialkontoret och vård- och omsorgskontoret. Det viktiga är att vi gör alltså serviceuppdrag för deras räkning, där vi då har specificerat de uppgifter som vi gör. Och det är i första hand sådana uppgifter som gör att vi tror att det blir bättre service och tillgänglighet för medborgarna då. Det är jobb som man gjorde ute på förvaltningarna förut. Man ringde in till växeln och sen så sa man sitt ärende redan där. Och så blev man kopplad in i en förvaltning. Och sen fick man hoppas på det bästa lite. Ja, kanske det. I alla fall så fick man ju hoppas på att någon handläggare var tillgänglig. Vad vi gör nu är att vi bygger upp en funktion istället där då idag 6 stycken handläggare kan ganska mycket då, eller kan lite och mycket kan man säga, så att vi kan garantera en bra tillgänglighet och ge bra service på det sättet av kunniga handläggare. Hur får jag kontakt med kontaktcenter? I dagsläget så ringer du vårt växelnummer och blir kopplad till kontaktcenter beroende på vilken fråga du har eller vilket ärende du har, och då ska växeltelefonisterna veta om vad kontaktcenter kan, om man då kan koppla samtalet till just kontaktcenter. Och det ser väl du till att de lär sig fort, för att du är ju chef för dem också. Ja, det kan man säga. Också en kunnig och duktig gruppchef där som vi jobbar tillsammans då för att det ska fungera på smidigt sätt. Men det här är väl viktigt att de som jobbar i växeln verkligen kan och förstår hur kontaktcenter fungerar. Det är jätteviktigt, för om de inte vet det, då kommer de fortsätta att koppla samtal som man har gjort förut. Och erfarenheten visar att det är svårt att få tag på enskilda handläggare då. Meningen med kontaktcenter är att det är flera handläggare som ska kunna samma saker egentligen då. Så att de ska kunna gå in i olika verksamhetssystem och söka rätt på ärenden och så. Så att man alltså inte behöver nå en viss enskild handläggare, utan okay, man kan ta den som är ledig utav till exempel 6 stycken då, som vi är idag. Ja, vad säger man ute på förvaltningarna då om den här nyordningen och få lämna ifrån sig viktiga uppdrag? Det är lite olika, men jag brukar säga till dem att Sollentuna kommun är faktiskt inte först, utan vi har andra kommuner som är föredömen i det här och där man kan påvisa bra resultat i service och tillgänglighet och bemötande. Och jag brukar uppmana också att man åker ut och tittar på hur de kommunerna jobbar. Och så långt vi har kommit hit så visar det samma sak här då. Många kunder märker också att oj, vi har ett kontaktcenter, där får man faktiskt svar och hjälp, professionell hjälp. Har ni börjat göra reklam för er då ute bland folket? Nej, men vi tycker inte att det är så himla viktigt, om jag ska vara ärlig. Vi tycker att medborgarna egentligen inte behöver veta så mycket, utan det viktiga är att de blir slussade till en kunnig handläggare. Om det sedan är ett kontaktcenter eller om det är på en enskild förvaltning spelar egentligen inte så stor roll. Det tycker vi förstås helt olika, du och jag, och vi gör nu mycket reklam för att ni ska ringa, inte direkt till kontaktcenter dock, utan ni ringer till växeln och så blir ni kopplad hit om det är så att ni behöver bli kopplade hit. Är det rätt uppfattat? Det är riktigt.